Varmt välkommen till Smyna församlingen i Göteborg. Idag ska du få vara med om att fira gudstjänst. Men innan jag säger någonting om det måste jag få passa på att inbjuda dig till en helt ny plats för oss i församlingen. Vi har nämligen under ett antal år förberett och nu färdigställt en helt ny kyrka i Frihamnen. Frihamnskyrkan kommer den att heta. Där kommer vi att fira gudstjänst framöver. Och du är så välkommen dit. Vi kommer nästa helg att ha invigning och då kan du komma till vår nya kyrka. Men idag ska du få vara med om en annan gudstjänst. Den inspelad för några år sedan på våran församlingsgård Järnholmen. Och vi hoppas att du kommer få glädje av att delta i den idag via webben. Varmt välkommen till Smyna församlingen och Järnholmen och gudstjänst. Det är sommar och det är sommar i Smyna. Välkommen till Smyna Play och att fira gudstjänst tillsammans med oss. Viktor Tärnvall heter jag och tillsammans med mitt team så ska jag få leda i lovsång och sång och musik. Anne-Jorid Agnell kommer predika lite senare för oss. Men vi börjar med chans. Varken mindre eller mer, som ödmjukt borde nöja mig med livet som det är. Men allt för ofta har jag drömt om att vara någon annan. Ja, någon som gör skillnad, skapar avtryck som består, som lyser genom mörkret likt silvervita spår, och som kan fånga livet i ett enda ord och ge löften som är sanna. Världen är en enskild plats och tiden en bedräglig vind. Jag är en liten del av allt, men allt är ändå bara ingenting. Jag ställer mig vid porten och klappar på. Jag behöver en riktning så jag vet hur jag ska gå, och enkla svar så att jag förstår. Kärlekens villkor och bud, det rastlösa pirret under min hud. Vem som är jag, vem som är Gud. Jag väver mina drömmar runt tysta föremål. Den dagen jag har somnat in är allt som återstår, likt skärvor från en annan tid, utan mening eller samband. Världen är en enslig plats och tiden är bedräglig vind. Jag är en liten del av allt, men allt är ändå bara ingenting. Jag ställer mig vid porten och klappar på. Jag behöver en riktning så jag vet hur jag ska gå, och enkla svar så att jag förstår.
över kärlekens villkor och bud. Det rastlösa pirret under min hud. Vem som är jag och vem som är Gud. Driven av en längtan efter något jag inte vet. Driven av lusten att bli fri all vilsenhet. Tankar far i cirklar, målen skingras ovanför. Under tiden som jag går här slår fröet rot och blir en blomma som växer upp, vissnar ner och dör. Jag ställer mig vid porten och klappar på. Jag behöver en riktning så jag vet hur jag ska gå. Och enkla svar så att jag förstår. Kärlekens villkor och bud. Det rastlösa pirret under min hud. Vem som är jag och vem som är Gud. Och jag ställer mig i porten och klappar på. Jag behöver en riktning så jag vet hur jag ska gå. Och enkla svar så att jag förstår. Kärlekens villkor och bud. Det rastlösa pirret. Ja, vem som är jag och vem som är Gud och hur hör Gud och jag ihop? Om jag skulle få bara några minuter att förklara det viktigaste i kristen tro, då skulle jag prata om nåd. Nåd är ett av de största orden i den kristna tron och det är så viktigt och så djupt att det skiljer kristen tro från all annan religiös tro eller livsåskådning. Och att försöka förstå hur nåden fungerar, det kan faktiskt vara lätt förvirrande. Nåd betyder gratis. Och när det är rea, då älskar vi gratis. Men i livet så strider det mot vår natur, vår instinkt. För vi lever våra liv efter andra regler. Jag menar, utdelningen du får, den ska stå i stil med insatsen du gör, eller hur? Det syns när lärarna sätter betyg på eleverna. För vad förstår eleverna i förhållande till kunskapskraven? Ja, Matilda, hon får ett B i år. Men Simon, han måste nästan få ett E, va? Det syns på löneutbetalningen, för den hänger ihop med tidrapporten. Har du jobbat mycket övertid den här månaden? Eller blev det inte så många timmar som du ville ha? Det hörs när vi pratar med barnen. Du får 200 spänn, Emil, om du städar rummet. Nåden strider mot vår egen natur. Och frågan är, finns det en annan standard än samhällets? Och det är just det här då. Det här är kärnan i kristen tro, en game changer. Och nu ska vi läsa dagens bibelord tillsammans. Och det är ifrån Johannes kapitel 1. Och jag läser verserna 14 och 16. Ordet blev kött och bodde bland oss. Vi såg hans härlighet. Den härlighet som den enfödde har från fadern. Och han var full av nåd och sanning. Av hans fullhet har vi alla fått nåd och åter nåd. Alltså Gud blir människa i Jesus Kristus. Och när vi får se honom med våra egna ögon, vad är det vi ser då? Vi ser att han är full av nåd och sanning. Han har inte bara en annan standard än samhället. Han är av en annan natur. Han ger oss inte vad vi förtjänar. Han ger oss vad vi behöver. Nåd och åter nåd. Den nåden från Gud börjar med livet du har fått. Därför att livet är ju ingen självklarhet. Livet är ingen rättighet. Livet är en gåva, en nåd ifrån Gud.
Och nåden är större än livet, därför att livet, det har en datumstämpel. Vi dör. Men nåden är evig. Och nåden öppnar ett rum för oss på andra sidan av döden. Det är därför psalmisten säger i psalm 63, din nåd Gud är mer värt än livet. Men nåden fortsätter. Ta en titt ut ur fönstret, se på naturen, forsarna, fjällen, ängarna, skogen, salta bad och kala klippor, allt vi får skörda, äta, njuta. Det är ingen självklarhet, ingen rättighet. Alla är vi omslutna av naturen. Det betyder att alla är vi omslutna av Guds nåd. Det starkaste uttrycket för nåden, det möter vi i Jesus Kristus. Religion i alla sina former, det stavas göra. Men nådens evangelium i Jesus Kristus stavas gjort. Kristen tro är den enda religiösa tro som inte baserar sig på vad människan kan göra för Gud, utan vad Gud redan gjort för oss människor, utan att vi har gjort någonting som helst. Utan att du har gjort något är du accepterad. Inte bara det, utan du är älskad och omfamnad. Ja, men vad ska vi göra då för att bli frälst? Ja, då är mitt svar, det finns ingenting vi kan göra. Vi är 2000 år för sent ute. En annan har gjort det åt oss. Det är nåd utöver nåd. Så läste vi att han är full av nåd, men han är också full av sanning. Och då kan man ju undra, hur går de där två ihop? Finns det inte ett skav mellan nåd och sanning? Därför att visa nåd måste ändå vara att på något sätt kompromissa lite grann med sanningen. Tumma på reglerna. Nu vet inte jag vad som är sanningen om ditt liv. För jag har mer än nog med mitt eget. Kanske bär du mörka sanningar, hemligheter du inte för ditt bara liv vill att någon annan ska få reda på. Kanske känner du dig sviken, bär en sorg. Men vad du än bär, den allra djupaste sanningen om dig är att du är älskad av Gud. Ingenting du gör, ingenting du gjort kan ändra det. Det är den djupaste, viktigaste sanningen om varje människa. Nåden vänder inte ansiktet bort från våra skuggor. Nej. Nåden lockar sanningen om vår tomhet och brustenhet fram i ljuset. Därför att i ljuset av Guds nåd behöver vi inte frukta sanningen. Vi ryms med vår svaghet, med vår styrka, med vårt självförtroende eller självförakt, eller också en komplex blandning av både självförtroende och självförakt. Vet, ibland säger vi till varandra, nu ska jag säga dig ett sanningens ord, och vi krymper lite, är på vår vakt. Ska jag utsättas för någonting obehagligt nu? Ska jag avslöjas? Behöver vi vara rädda för sanningen? Är sanningen ett hot? Ni ska lära känna sanningen. Och sanningen ska göra er fria, säger Jesus. Och vidare säger han, jag är vägen, sanningen och livet. Det betyder att det finns en sanning som du och jag bör känna till. Det betyder att du kan till och med möta han som är sanningen. Och det mötet är ett nådens rum
där vi får insikt om den viktigaste sanningen om att vara människa i Guds värld. Du är älskad med en kärlek starkare än döden. Genom Jesu liv, hans död och hans uppståndelse har våra mörka skuggor, våra snedsteg, vår skuld har fått en dom. Jesus Kristus tog ditt och mitt straff på sig själv. För jag menar, vem kan lita på en Gud som sopar alla synder under mattan och sen kallar det för kärlek? Vem kan tro på en rättfärdig Gud som ser genom fingrarna på den som förstört en annan människas liv och så kallar han det sen för nåd? Den Gud kan inte jag tro på. För Gud, min Gud, vår Gud gömmer ingenting under mattan. Profeten Jesaja säger att straffet blev lagt på honom för att vi skulle få frid. Och genom hans sår är vi helade. All vår skuld lade Herren på honom. Försoning med Gud, förlåtelse från synd, det är nådens höjdpunkt. Historiens mittpunkt, det är kärlekens gåta. I psalm 85 står det att nåd och sanning ska mötas. De hör ihop, de där två. Det är nästan som om det ena förutsätter det andra. Nåd utan sanning kan ju knappast ha en äkta förlösande kraft över sig. Jag menar, ingen läkare lägger ett plåster på ett infekterat sår utan att rensa såret först, eller hur? Och sanning utan nåd. Att möta Gud eller människor för den delen med den nakna sanningen om mitt liv utan nåd. Den tanken vill jag inte ens tänka. Nåd och sanning ska mötas. Och i dagens text har vi sett att de här två, de möts i Jesus Kristus. Han är full av nåd och sanning. Det är som om författaren Johannes liksom vill understryka, men av dessa två är nåden störst. För han skriver, av hans fullhet har vi alla fått nåd och åter nåd. Kanske därför kommer nåden först, för den är störst. Nåden hinner alltid före sanningen. Nåden är större. Den rymmer sanningen. När utdelningen vi får inte står i stil med insatsen vi gör, ja, men då kan vi vara ärliga om våra liv. När sanningen om vem Gud är får möta sanningen om vem jag är, vem du är, då säger Jesus, sanningen ska sätta dig fri. Sanningen är läkande och den är befriande. Nåden är nu. Nåden är här. Mitt framför dina ögon. Den möter ditt djupaste behov. Och den är gratis. Nåd betyder just gratis. Någon annan har betalat för dig. Kanske står du ansikte till ansikte med Jesus för första gången. Då säger jag att du kan ta emot Guds gåva här och nu utan fruktan. Utan tvekan. Hur då då? Ja, du kan viska för dig själv. Jesus, tack för din gåva. Tack att du tog min skuld. Jag tar emot dig i mitt liv. Och jag vill gratulera dig som säger de orden. För det är den finaste gåvan du kan få. Men kanske har du också varit kristen i många år.
men du gömmer sanningen om ditt liv. Jag vill säga någonting till dig. Vad du än har gjort, nåden är större. Vilka misstag du än har bakom dig, nåden är större. Av hans fullhet har vi alla fått. Det är nåd och åter nåd. Amen. Döm mig Jesus, döm mig fri. Vid ditt kors har jag fått liv. När din kropp för mig bröts ned och jag blev klädd i din rättfärdighet. Döm mig Jesus, döm mig fri. Vid ditt kors har jag fått liv. När din kropp för mig bröts ner och jag blev klädd i din rättfärdighet. Nåd utöver nåd. Nåd utöver nåd. En frälsning underbar. Du Guds lam som världens synd borttar. Ingenting mig skilja kan från den kärlek som jag vann. Korsets dyra hemlighet, att jag blev klädd i Guds rättfärdighet. Nej, ingenting mig skilja kan från den kärlek som jag vann. Korsets dyra hemlighet, att jag blev klädd i Guds rättfärdighet. Frälsare lider. Ett enda offer för hela världen. Synden är sonad för vår frälsare bär den. Ett enda offer för alla tider. Det är fullbordat när vår frälsare lider. Ett enda offer för hela världen. Synden är sonad för vår frälsare bär den. Underbar.
Herre Jesus Kristus. Och jag tackar dig, Herre, för din eviga nåd. Tack för värmen i ditt hjärta, Gud. Tack för kärleken som bultar i dig, Gud, till varje människa på hela vår jord. Tack att ingen människa är så långt bort, Herre, eller så långt ner, så långt ut, Herre, att din kärlek inte når fram. Tack att din kärlek är som vattnet, Jesus. Den når alltid, söker alltid och når till den lägsta punkten. Och jag ber, Herre, att din kärlek just nu i den här stunden ska nå till den människa som är nere. Till den människa som är långt ute. Till den människa som är långt borta. Tack Gud. Tack Gud att detta inte bara är ord, utan du Gud av Gud, du är på riktigt. Du är den ende, du är den sanne, du är den levande guden. Den som kan förändra en människas liv, lyfta henne upp. Tack Gud att du visar din nåd så generöst just nu till den människa som behöver det. Jesus Kristus, jag tackar dig. Amen. Halleluja, Jesus. Jesus Kristus, Herre Jesus Kristus. Du som har bett den här bönen, som vill ta emot Jesus, eller just nu har tagit emot Jesus, följ med oss ända helt till slutet. Så ser du vart och hur du kan få kontakt med oss. För vi vill gärna ha kontakt med dig. Smyrnaförsamlingen är en församling med jättestort hjärta för människor. Här i Göteborg och i världen. Och under hela den här pandemin så har vi lyckats hålla igång delar faktiskt av vår verksamhet, ganska stora delar av vår verksamhet på ett annat sätt. Men vi har hållit igång ganska mycket. Och nu förbereder vi oss för att släppa handbromsen och köra fullt tryck som vanligt igen. Och det kan vi bara göra tillsammans. Tillsammans kan vi göra väldigt mycket. Därför vill jag rekommendera så varmt jag kan kollekten, eller den här insamlingen vi ska ha idag. Och jag vill be dig att ge generöst. Precis som du har fått och mottagit generöst av Herren själv. Där lär ju Gud oss hur vi ska ge. Så nu kan du få vara med och swisha, eller om du vill sätta in pengar på vårt plusgirokonto. Och jag säger redan nu tack för din gåva. Det är inte riktigt slut, men jag vill tacka dig för att du har varit med oss här idag. Nästa söndag är vi tillbaka med Sommar i Smyrna. Och så vill jag ge dig nu välsignelsen. Den har lite annan ordljud än vad du är van vid. Men ta emot Herrens välsignelse. Nåd från vår Herre Jesus Kristus. Kärlek från Gud, vår Fader. Gemenskap från den helige Ande åt oss alla. Amen. Tack för idag. Underbar, du Guds lamm.
tag.